Ultern. Välkomna tillbaks till Let's Play-serien av Borderlands 2. Som vanligt, glöm inte prenumerera, lämna kommentar, dela och gilla om ni tycker om serien. Vi säger här inga fiender, men det var det. Du jinxade. Jag jinxade inte det, jag blev... Jag förväntar mig det. Svårt att sikta med revolven. Åh, jävlar. Ja. Vad rädd jag blev där, jag stormade precis på mig. Kom upp här sen. Ska vi hoppa över till en sån stor kista till? Ja just det, kommer jag ihåg. Jag ska ta de små här bara. Ta ja, dem. Jag öppnar och svänger sig om det är värt något. En grön pistol som kanske kan vara någonting. En med burn på. Pyras fastasyk. Väl du ett vapen först. Jag gillar den här explosiv. Tar jag den med eld och en till så tar du en till sen. Välja det. Så. Testa eldstolen. Hittade vi fur? Nej, det gjorde vi inte. Nej, det eller kommer, hair. Det kommer längre fram. Så. Hur fäller man bron? Är det för att jag inte har questet valt som jag kan leva mig? Måste vi ha claptrap? Grab, clap, ah. Oh. Lär dig oh. Läsa quest. Ja, vi springer tillbaks. Piss for brains in honor of you, but that just feels immature. Hey, maybe butt stallion? Nah, that's even worse. I'll tell you what, I'll give it some more thought. Men... Jaha. Vi lider på det. Ja. Oh. Ja, jag kan inte sikta, för övrigt. Nej, inte jag heller. Aj, jag brinner. Aj, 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 aj. You're good, I got you. I'll repay the favor. Tack. Efter en lång, väldigt lång eskort av Claptrap så är vi tillbaks i bron igen här. Kör vi på. Åh, oh, lite HP. Säg vad det exploderar. Eller tog du det hoppet? Ja, du. Det gjorde jag nog det. Ja. Nej, du ska få nästa, jag lovar. Behöver du mest? Du skulle nog haft det innan detta. Ja. Jag tar snipern och skjuter han i ansiktet. Gör det. Jag tar hand om han som springer. Tar du hand på kanonen? Mm. Fixa det. Vi var han träffade. Oh, där fick jag första skillpointen. Gött. Fy fan vad den här pistolen är bra under med burn-grejen. Så. Alltså. Kom ett paraply typ, eller parasol.
Oh, tack du. Jag tror att jag levelade upp. Vad är den räddade? Ja, en massa fiender så står jag och tittar på annat och plockar upp grenades från marken. Helt rätt. Men de droppar massa nya granater där från mitt bästa. Kastar man granat? Gay antar jag. Ja, det gjorde man, akta! Plocka upp även de granaterna du inte tänker använda här om... Alltså så sånt. Att jag är full. Är du full? Är du den? Jag för mig, den bomben man har från början är... Finns ett vitt vapen här, jag tänker inte ens plocka upp den. Lobbed bonuspaket, jag ska testa den granaten. Men, ja, det står full så jag kan inte... Nej, alltså jag menar inte antalet granater, för det har du antagligen max av. Men det finns ju grenade mods du kan plocka upp på marken. Ja, ja. Jo, men det har jag plockat upp. Det var du får testa bytan sen så att du kan... Sen byta någon bättre. Vi fick ju första skillpointen, glöm inte det också. Du använder på Q sen, när du har valt den. Så bajs. Moget. Stäng ut det vapnet som är värt minst. Vad nära jag var på nysa där. Pärn! Så nysar du. Ja, jag tog två här. Du hör Claptrap där borta nu va, med hans sånt jävla jobbiga. Ja. De har gjort det roligt, Follow the Voice. Och my silly... Eller silly voice eller fan han säger. Onödiga, ja. Han är så jävla störig. Jag klättrar upp på den här kanonen snart. Ja, gör det. Jag var beredd att skjuta på dem. Så öppnar jag det. Ska bara komma på hur man kommer upp. Jag tar det och öppnar så kanske det går och hoppa upp. Jaha, det kan vara det, ja. Där, nu kan du hoppa på den. Skjut! Skjut han! Han är så jävla nu, skjut inte för jag har gått bort och så står han och babblar ju. Det är då man skjuter. Jag går inte för nära in. Nej, det är bara skjuta. Jag blir inte där. Nej, jag tänkte för jag kommer typ inte åt dem. Okej, du kan få skjuta lite. Så jag kan backa ut. Tack du. Tack. Oj, vad han flög. Så, det var allt. Mm. Jävlar vad mycket delar det här är. Det är bara för det är sådana... Shrapnel du skjuter. Jaha. Så, ja. Fåglarna alltså. Ja, om rätt irriterande. Ut och gäller med en pistol. Dåligt.
house got a new friend, huh? I gotta say, I missed a little hunk of junk. The noises he made when we set him on fire brings a tear to my eye. En level till. Oj. Känns som min gubbe hoppar omkring lite här. Flyger runt lite. Ja. Sätta ut skillpointen bara. Ja. Det finns gun damage, det lät bra. Därför har jag försökt springa upp ett tak. Försökte jag också nu. Aj, aj, aj. Vad är det som skjuter där? Jag vet inte, han bara dök upp längst. Han var så liten som man såg inte. Jag går omkring och lootar medan de skjuter på mig, jag vet inte varför. Det är helt oberörd. Looten är viktigast. Den bitar jag ju gärna till. Finns det något sånt säljställe av det, det här? Kan vi ju göra oss av med lite prylar. Ja, det är sant. Det var klurigt ut hur man kommer dit. Kan du inte plocka upp det så vänta tills vi... Ja. Nej, säljstället är ovanför oss då. Det kan vi inte göra än. Ja, vi rensar detta först. Ja, just det, de här granaterna som åker upp i luften. Ja, det gör nu inte min. Mina gör det. Du också spanar den ju 9 jävlar vad jag såg alla de sprängningarna, det var en granat. Vad är det för granat jag fick tag i egentligen? Det är tråkigt att kunna plocka upp någon av dessa, men... Jag menar den är ju värd 66, så de måste kasta ut någon av de kassar av. Det är värda så mycket, typ den. Så nog garanterat med cash, vi kommer få tillräckligt sen. Hoppas jag. Ja, och vi lär ju få bättre pengar, vapen sen också. Ja. Men det är ingen brådska med det, det enda är man vill ha, man vill ju hålla uppe måttet med vapen längs vägen så att det ska bli lite lättare att möta. Här är ett säljställe i och för sig. Jag försöker sätta dig ett skill points. Ja då det, det är bara några fiender här jag fixar det. Om jag kan träffa. Titta vad jag missar allt då. Ja, det är en badass. Här är ju sälj... Men det jag sa ju. high explosive auto rifle, den vill jag testa. Eller om du vill ha det kanske, jag vet inte. Nej. Säljer den. Jag säljer alla dessa vapen för jag använder inte. Oh, där är en kista, en stor kista här också. Det kan vi också öppna och sälja om där är något. Två stycken assault rifles är det. Jag plockar ju upp den gula på marken så tar du båda dem istället så är det väl jämnt fördelat. Ja.
Ja, det är den typen av assault rifle. Gå upp och glöm inte gå upp och plocka vapen innan. Yes. Position for you two. You and Clappy be our personal torture buddies for life. So and we won't kill you. Take it over. Take your time. Ja, du skjuter. Ja, men det eldvapnet det är riktigt bra alltså. Träffar det en så sätts alla av fyra så ju. Shit vad jag tar skada. Jag träffar han, men det gjorde jag. Vem är det som låter? Jag vet inte. Vem har runt? Var är han? Aha, det är dessa. Någon som mobbar Claptrap. Jaha. Ja, det lät så jävla roligt. Ja, han lät som här. Han hade ont någonstans. Att jag har ont eller så skrattar han. Nej. Aj, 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 aj. Kom här från inget. Vad är sköt jag dig. Tack. Och klär. Ja, han bra. Du, nu när jag tänker på det så här, ja, här ute, här finns en kista. Ja, jag kommer ihåg det vi snackade om. Det gröna vapen. Den är bättre. Det är två stycken med sån eldpistoler. Ja. Du tar var sen av dem där. Ja, ja. Är värda lika mycket så. Jag påminner mer om en revolver. Vamonos, minion! Arriba, arriba! Ja, man vill bara slå ihjäl han. Kan vi inte bara lämna dig här då? Precis, då behöver inte han följa med. Kommer det inte en massa fiender här? Jag vet inte. Badass precis bak.
Oh. Och level i, spring och fyll på din själv. Nej. Back up. You'll get him next time. Tack. Jag plockade upp ett assault rifle som var här på marken. Mm. Eller vad är det? Breach grenade. Burst fire. Consumes 3 ammo per shot. Vill du ta, har du något assault rifle? Vill du testa den? Nej. Jag kör på detta jag har. Det är bra. Jag kan hitta HP på marken. Till. Åh, jag hittar. Här finns det vapen, Biden. Yes, yes, vi tar dessa först. Nej, skit i dem. Kan inte göra oss någonting nu. Nej. Här, det var en sån kista. Ja, det är sköldar, det är ju nice, jag gröna sköldar också. Det är ju en uppgradering. Jag tar den i mitten, kan jag göra? Ja, tar du den. Kan du ta de andra två? Den som går bäst. Ja, så kan du ta de andra två. För jag behöver ju uppenbarligen lite. Ja, det behöver du. Tack. Lite mindre, men den är snabbare research. Delay. Research. Ja, jag hörde det själv. Jag tänkte, vad fan säger du? Jag trodde du skulle säga research. Jag tänkte, finns det research i det? Kanske det gör. Nej! Jag var tvungen att springa vägen precis när jag skulle ställa mig och skjuta. Mega blockade det skottet, märkte jag. Oj, han var bra. Och det är jag som dör. Jo, en shotgun. Jo. Är det något intressant för eller? Nej, inte för mig. Då är jag på. Här fanns det vapen. Ja, det är bara att plocka och sälja dem. Vad är de värda? 29. Vad är en värd? 60. Det är väl det. Jag tar de två små, så kan du ta de andra två. Yes. Behöver jag HP? Take your time, old pal. Standing on immobile platforms is one of my top three favorite pastimes. Jag vill in här. Jag tror det här var en sån stor kista, men det var den, för det var bara sånt där. Men det var HP i alla fall. Gött. I wish I had legs. Vi är väl på väg att komma till den första riktiga bossen. Flint. Ja. Vad är det? Uppe tal om det, så har jag glömt att kolla. Nej, det är inte här. Nej, vi håller oss till story mission. Vi får göra de andra under tiden sen. Yes. Måste man hämta Claptrap eller? Han är här uppe. Find Flint, det hade varit den som... Det är jag som... I'm awesome. You won't find better merchandise anywhere else. I've made sure of that. Tell your friends. Max skill grenade steget. Dock inte max HP, det hade varit nice att ha det också. No. Då vi överlever det. Famous last words. Glöm inte använda din skill, den du kastar ut. Eller vad du nu gör, jag vet inte, kommer ihåg vad du kör för klass.
Vilken knapp var det, sa du? Q. Okej. Det här brinner. Hur fan kan det här börja brinna? Skjuta igen. Det var inte alls det Q, det var F. Oj, han, det är en sån shotgun, man kastar den, så eller när han reloadar så kastar han det som en granat. På tal om det så har jag en granat att kasta som släpper ut 1 miljon bomber. De inte träffar den enda en av dem, bra jobbat. Bra jobbat. Jag tror inte mina brinngrejer fungerar nu. Nej, inte på han här eftersom han är väl... Nej, döda inte mig. Jag kommer dö, jag brinner. Nej, jag klarar mig. Var är han? Han är död. Jaså? Nej, han droppar en blå flash. Sen. Tar du den? Jag kan inte bära den riktigt, jag kastar. Granat. Ja, vad nice att du fick döpa han då. Jag sköt han i huvudet. Med snipen. Den gör ju sjukt mycket skada när man krittar med den typ. Ja. Droppar den mer HP nu så får du inte plocka upp. Sluta plocka ut det, jag behöver det. Gjorde jag det nu? Ja, jag såg dem, men det är för att de droppar på dig, så det är svårt att veta. Fast jag gick upp i level så jag fick fullt HP. Jag såg det inte ens. Nej, ja, de spanar ju ut på en. Det är runt om. Vad är Claptrap nu då? Ja, där, bra. Det här skulle gå fram. Det är som ett litet barn, man måste ha koll på Claptrap ju. Jaha. Guns. Det var inget speciellt. Väl du, vad du vill ha? Oh, den gjorde ju asmycket skada. Eftersom jag fick den blåa så är det bättre du... Okej. Tar de andra, ta allt som du kan plocka där rätt alltså. Jag tog en av dem bara. Men så gjorde du skitmycket skada. There she is! Me mighty vessel! Lower her to the water, you salty dog! Alltså... Han går verkligen in för det. Alltså att... And now, to let us set sail! Det går man härifrån nu så, eller ja, man kan ju åka tillbaka hit sen i och för sig om vi vill göra side mission, annars skiter vi dem och går vidare. Det kommer ju massvis, alltså verkligen massvis med side mission sen, så det är ingen buska. Nej, vi kör vidare. Jävlar det. Står stilla en stund bara.